Kör. Hoppa inte, spring bara. Spring förbi konen. Och så vill jag att alla gör som John gjorde nu, att det bara smäller på. Jättesnabba isättningar, hög frekvens nu. Inga långa, långsamma steg vill vi se. Kör. Okej, kör en gång till. Och så jobbar ni varje steg bort till sista konen där nu.